Ligger som har kommit på någonting som har fört mänskligheten framåt. En enda liten bit från hon stod innan. Inte på rak arm. Tyson. Ja visst. Han har ju fört mänskligheten framåt en jävla bit. En riktig jävla skjutsdag. Uppfunnit dammsugaren och atombomben. Men medicinsk. Eller vetenskaplig upptäckt som har betytt något för utvecklingen här på jorden. Just nu i det här läget så kan jag inte komma upp med någonting. Jag tänkte väl det. Någonting. Någonting måste du fan finna som en jävla nigger har kommit på som är bra. För att du ska ge dem en jävla massa träd. Någonting har fan kommit på. Fan, kan det vara? Fan, har du varit någonstans? Fan, har du varit borta en timme? Fan, har du varit? Jag gick fel. Ja, fan, inte fel. Jag gick vilse. Hur gick du vilse? Jag gick åt andra hållet. Jaha. Fan, har du ölen nu? Jag köpte 4 sexpack. Ja. Några trisslotter köpte du? 2 stycken. Köpte fler. Nej. Det är bra. Här. Med min 15-öl. Jag har druckit 10 med den här. Man får fan ligga på lite. Så det lilla videon, än så är det vinter. Än så är det högt, nu så är jag sinter. Än så är det långt till vår, en annan är blommastål. Så det lilla videon, än så är det vinter. Oj, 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 oj! Hur är det, älskling? Inget. Runt. Ja, men jag känner inget. Ska du ha massage? Nej, det är bra. Är du säker? Vad fan, det blir aldrig något på de här ju. Det är fan ingenting gratis i det jävla samhället. Jag köpte några hamburgare också för pengarna som blev över. Vill du ha? Här, ta en. Jag köpte några vanliga 2 cheeseburgare. Jag kan ta en cheeseburgare. Varsågod. Den är väl inte så varm än? Det är ju toppen för dig med på kåken. Har du mat regelbundet? Ja, jag ja. Om man inte tycker om det så kan man laga maten själva de som vill. Det får de får vara i köket. Det farsa? Ja, de kan laga maten själva. Men de flesta äter väl den där skiten som de får. Och där sitter knivarna och det där fast i väggen. Fattas bara. Sitter fastskruvade i väggen i kedjan. Ja, fattas bara. Men du kan inte ta dem hur som helst. Nej, hur fan skulle det se ut? De kan baka tårtor och bullar och sånt där. Jag skulle vilja bli kock. Börja på kockskolan. Det är där man hamnar, förr eller senare. Vad då? Kockskolan. Fängelset. Samhällets utvisningspås. Ja. Jag är inte rädd, tvärtom. Men det är där man hamnar. Hur skulle man väl klara? Skulle jag inte ha något emot i och för sig. Fick man ju träffa våra bröder. Våra kamrater. De som har gjort en insats som inte springer hem och gömmer sig hos mamma så fort det börjar smälla osäkert. Med vilja att offra sina liv för sina kamrater. Beredda att gå över till den andra sidan. Precis när den stunden har kommit utan att blinka. Och det är precis så kommer det kännas. Jag brukar ta mig fan dröm om det. Nej, det kanske inte är mer än en dröm. En dröm som aldrig kommer till uppfyllelse. Om man ska vara realistisk. Jag har haft det några gånger. Så det, ja, det säger väl jag uppfattar det. Jag drömmer att jag befinner mig någonstans på ett väldigt högt berg. Jag är på väg att klättra upp till den översta toppen. Det är så högt upp så att jag inte ser världen som finns där nere. Långt där nere under mig. Bara andra berg. Jag klättrar upp för den sista svåra biten. Och häver mig upp på den smala avsatsen som är där uppe.
Där upp. Där uppe är luften klar och ren. Hela världen ligger nedanför. Jag tar ett djupt andetag. Och i samma ögonblick så får jag en gevärskula genom bröstet. Den går rakt in i hjärtat. Bröstkorgen och köttet och hjärtat exploderar och jag slits sönder och jag dör. Det blir inte hjälp förrän jag dör. Ja, när man är omgiven av murar och alla håll så måste man gå uppåt. Bort från skiten och mörkret upp mot ljuset. Eller en liten hård kärna än en massa jävla fegelser som sticker hem till morsan när det smäller och blir allvar. Och jag sticker inte hem. Är du nu? Vad fan skulle du sticka? Jag är med. Ja, det är klart du. Vad fan skulle du annars köra? Jag kan inte ens sticka hem. Jag skulle vilja ha en egen lägenhet. Där man fick vara i fred. Fan, du ska åka till Grekland, ja. När går planet? När går planet? Någonstans 50 lördag morgon. Fy fan, vad tidigt. Hur långt tar det flyga ner? Ja, det tar väl 4,5 timmar, tror jag. Fy fan, vad jobbigt. Men ni får väl mat på planet? Flyger du från Kalmar då? Ja, Kalmar. Men då har du packat. Vi ska bara vara borta 7-8 dagar så vi tar inte med så mycket grejer. Nej, men det är skönt som fan att åka med lätt bagage. Det är skönt som fan. Vi förresten. Vadå? Vilka vi? Det är jag, Isabelle och 2 kompisar. Isabelle? Ja, det är min flickvän. Det är hans tjej. Du är bög. Ja, det är skönt som fan att komma bort lite. Nu när det är sommarlov och allting, det är skönt som fan. Ja. Det ska bli skönt. Jag har faktiskt också varit på Grekland. På Korfu. För 2 år sedan. Det ligger i Joniska havet. En av de joniska öarna. Ganska stor. Grön som fan är den. Om man är längst norrut, då kan man se Albaniens kust. När italienarna var där på 1500-talet så det är venetiansk arkitektur. Ja, Persien har också varit där. De slogs mot Sparta. Och förlorade. Har du körkort? Jag tänkte ta i sommar. Ja, jag hade också tänkt att ta i sommar, men det är ju så jävla dyrt. Men du får ju vad fan billigare, din syra är bilskollärare. Ja, men det spelar ingen roll hur billigt man får när man har 0 kronor. Det är synd som fan att du inte har körkort. Annars kan du göra moppe, köra runt ön. Det är jävligt trevligt. Vad fan måste man ha körkort för att göra moppe? Ja, nu för tiden måste man ju. Det är nya EU-regler. Fan till det är någonting som är motordrivet utan körkort. Jävla skitsystem. Ja, det var ju tråkigt vi hade tänkt att göra det. Ja, men så är det. Så då kan jag inte göra det. Nej, fan ska inte du sticka iväg till en studentfest nu? Du missar ju rådjursgrytan och franska beaujolais och hela skiten. Gästerna kan få gå hem. Ja. Ja, vi får sticka iväg då. Stick iväg då. Vad fan är det med dig? Va? Chilla iväg för fan. Vad fan har du att tänka på? Men stick då, Kalle. Vi springer väl på varandra någon gång i sommar då, kanske. Vad säger du? Ja, vi springer väl på varandra någon gång i sommar då, kanske. Ja, det gör väl det. Vad får du nu tro, kanske? Du, har du inte glömt något?
Ska du ta den? Ja. Det är klart du ska ha den. Det är ju din. Jag har ju fått den av mormor i studentpresent. Hon skulle bli skitledsen om hon kom utan den. Gärna. Vad fan ska han ha den på? Ja, för att det är hans. Han har ju för fan råd att köpa en ny. Hon har hållit käften nu, gärna. Vad fan kommer inte hämta den själv? Nej! Du kan ju slå en signal från Grekland. Du kan ju ringa och säga hej. Eller du fan, skicka en bild på dig och Göran med rövhålen uppspärrade och röda. Riktiga änglatrumpeter. Ni kan ju stå där på alla fyra och blåsa the final countdown. Dörren, jävel, dörren! Det är vilken jävel som har trädd! Han skyller sig själv! Vad gör ni? Vi slår jävla dem! Varför då? Vad han gjort? Han förtjänar att dö! Men dör! Skiter blir han fattar inte med ett fel jävla kille! Han fattar inte fel jävla kille som ett... Han fattar inte med ett fel jävla kille en gång för alla! Men han har för fan skyllat sig själv! Vad ska vi göra om han är död? Han fattar inte jävla dum! Han har fel jävla killar! Du är också med! Vadå? Du är också med! Du är också med! Du är också med nu! Vad ska jag göra? Vad så du vet det. Han är död. Han är nog död. Nej, fy fan, det jävla lever det jävla! Han lever! Vi sticker, va? Vadå? Det blir så himla mycket tjafs efteråt med allt. Vad ska vi göra då? Jag svarar. Och du ska snacka med din morsa eller? Jag är bara hemma över helgen. Sen sticker jag till Göteborg igen. Jag har några grejer där som måste handla om. Det är inte så jävla mycket skit så jag pallar fan inte ens snacka om det. Jag ska bara med de där pengarna som jag ska få min morsa som förskott på ett arm. Jag kan köpa en riktig kärra. Han är för fan handikapper utan ett eget fordon. Ska du köpa för den? Volvo. 852 har jag bara tänkt. Den går på några hundratusen. Jag känner en kille i Göteborg som har 93 som man måste sälja. Han har bara gått 7000 mil. Det är väl ett rimligt pris. Det tycker jag med för en sån kär. Ja, det tycker jag. Tycker jag. Jag träffar den här negern. Vilken jävla neger? Den där Nassarigen från Göteborg som vi träffade när vi var på matchen och tonar och öl efteråt. Så träffar vi någon neger som vi snackar med han som hade kastrerat sig själv, tagit en spik och en planka. Och... Nej. Kan vi inte sticka då? Gjorde han inte det? Jag har inte träffat honom. Kan vi inte sticka till Kalmar? Det var ett tag sedan jag såg honom. Jag vet inte ens om han lever. Fan ska vi låta den jävla skiten ränna hem till morsan? Ja. Nej, vadå? Ja, vad fan? Han får ju fan skylla sig själv. Ja, vad säger du? Vad fan säger du för någonting? Vill du sticka hem till den här jävla studentgästen? Ja, kom ju snacka, kom ju snacka. Fan, det här leder ju för fan ingen vart. Men vi har hela kvällen på oss ju. Nej, fan, jag orkar inte. Men vi kan ju ta en paus och softa lite och så går vi igång igen med nya friska tankar. Det är inte så jävla mycket skit. Jag har fan annat att tänka på. Ja, vi låter honom sticka. Men vi kan ju ta en paus och softa lite. Låt honom sticka, han är schysst. Jag är inte på mål längre.
Jag är inte på humör. Jag har tappat humöret. Vi kan ju ta ett upp så länge. Men jag är inte på humör länge. Varför inte då? För att det är så. Men fan. Ja, men håll käften nu för fan! Jag gav och ger mig hans jävla mobiltelefon. Ja, men kan inte jag få den? Nej, man ska inte stjäla. Jag vill ha en sån där. Får du fan jobba ihop till han? Vad fan! Fan! Gå hem nu då. Vad fan glor du på? Stick då, Kalle. Stick då för fan innan jag ångrar mig. Kalle. Snälla hjälp, snälla hjälp. Håll käften fan, en jävla idiot. Vad fan, du måste jag hjälpa dig nu eller? Men nu är jag jävla ju död. Fan vad skönt. Fan, vad jävla skönt. Keith. Keith. Är det sant? Är det på riktigt? Har vi gjort det? Har vi gjort det? Är det på riktigt? Keith. Jag trodde inte att vi skulle göra det. Att vi skulle göra det hela vägen. Det är första gången för mig jag har gjort det innan. Vadå? Dödat någon. Jag vet inte. Det var så jävla skönt. Fan. Det är sant ändå på riktigt. Har vi gjort det? Har vi gjort det ändå på riktigt? Vi slog ihjäl en jävel. Det är så jävla otroligt. Det är så jävla otroligt. Vi sticker nu. Vi ska sticka nu. Så jävla stort. Vi sticker nu. Nu sticker. Vi sticker härifrån. Här ska vi sticka dem. Härifrån. Men kom då för fan! Jävlar! Mm.